Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt göra en del två utav en video som jag har gjort på den här kanalen. Och det är att testa asbilligt smink. Och som tidigare så har jag testat Glam of Sweden. Det är alltså ett märke som brukar finnas på Citygross och Ekohallen och andra lite billigare ställen. Och det är alltså, allt smink kostar 10 kronor styck, i alla fall där jag bor. Och jag har som sagt testat en hel drös saker, och häromdagen när jag var på Eko så såg jag att det fanns massa nya saker som jag inte hade sett innan, eller som inte har funnits innan och sådär. Så att jag tänkte helt enkelt testa allt detta en gång till, eller liksom igen. Jag har inte till alla steg av ansiktet, men det gör ingenting. Jag kommer med stor sannolikhet gå och tvätta av allt smink efteråt. Men ja. Så att vi kör igång helt enkelt. De stegen som jag måste ha, som inte jag har, de tar jag någonting annat till. Så kör vi igång helt enkelt. Det första som jag har är en sån här. Det här är alltså en collagen facial mask. De är rätt populära på Instagram och sånt. Det är inte direkt, alltså, några super ingredienser i den här. Vill ni se ingredienserna så kan ni ju, ska se om jag kan få in, pausa där och zooma kanske. Det är liksom inga jätte, om ni hör vad som muttrar så är det min hund. Men jag tänker i alla fall börja hela min rutin denna afton med, oj vad blött det var här i. Åh, vad mycket vätska. Med att ta på mig den här masken. Det luktar som här, det är ett sån här slime som man tryckte i fingrarna i så. Hela jag blöt nu. Alltså, kolla här. Och hela mitt bord. Aha. Ja, då vet vi i alla fall att den är ordentligt blöt. Hela mitt knä är blöt. Vilken tur, jag kan gå och byta det när jag har satt på den här. Och något säger mig att jag kommer få så ont i ansiktet av den här. Men jag kör. Och så syns vi igen om en stund. Åh, vad äckligt. Det känns skönt kanske. Så, jag fick göra om lite. Men nu har jag alltså haft på den här masken i jag hade den väl på ungefär 20 minuter. Det enda som känns med mitt hud är att den känns lite sticksig och lite irriterad och inte alls speciellt hydrating och allt annat vad det skulle vara. Så att den masken får enkelt en tumme ner, vilket inte är så chock. Alltså det kan inte vara bra ingredienser i en så billig produkt. Det är faktiskt bara så. Men nu går vi vidare till lite andra roligare grejer. Och det första jag tänkte att vi skulle börja med nu då är att ta ut en sån här. Det här är alltså en beauty sponge. Och det här är en liten sådan. För att det fanns inga större. Den här känns hård. Men inte så hård som vissa har varit. Så jag har ett vattenglas här nu så att jag skulle slippa gå, tänkte jag, till badrummet. Så ska vi se om den blir större. Det blir den absolut. Ja, nu kan vi se. Kunde jag tagit en. Ser ni vad skitigt vattnet blir? Kanske borde ha tvättat den här innan. Ja. Don't care. Kommer ändå tvätta ansiktet sen. Alltså den är faktiskt ganska mjuk nu när jag har blött upp den. Men ja, det ska bli intressant att se. Den där tänkte jag använda till concealern. Jag har en foundation här. Det här är alltså deras foundation. Det här är en annan än den ni hade sist. Nu ska vi se här. Där, så. Det här är i alla fall deras True Matte Foundation. Det här står att den är i färgen 05. Och jag tittade inte så jättemycket på färgerna. Alltså på numret liksom. Utan jag tog den som såg ljusast ut. Och den här kommer med stor sannolikhet att vara orange. Den luktade faktiskt inte så illa som jag har för mig att den förra gjorde. Oj då. Ja, jag har ju ingen primer och ingenting så, utan vi kör igång. Jag antar att det här kommer vara lite som kids makeup, så man behöver en del. Den här var inte så stor förpackning. Jo, det är 30 ml faktiskt. Den ser så liten ut, men... vi börjar så, och sen så tar jag bara en... Jag tar en buffing brush ifrån Real Techniques. Och får jag spegeln så himla långt bort. Eller jag kan närmare spegeln lite mer. Ser ni den nu? Nej.
Oj, det är faktiskt lite täckning i den. Om jag minns rätt, det är ju några månader sedan, så hade den förra foundationen ingen täckning. Det var som att, ja. Det var som att lägga på lite barnfärg, men alltså, not too bad. Vi får inte glömma bort att den här kostar 10 kronor. Det är ju ingenting. Den ser dock rätt kakig ut. Men vi får se, vi jobbar på. Alltså jag tycker om att den inte luktar så himla mycket. Alltså de flesta sånt där lite billigare smink brukar lukta så jävla mycket. Alltså förutom att färgen inte är direkt ultimat, så måste jag säga att den är inte så jävla ful alltså. Jag har använt sämre foundations som kostar betydligt mer än så här. Sen tänker jag att jag tar den här lilla svampen och bara duttar på de ställena där jag ser att det är liksom lite mer spriky. Svampen verkar inte suga ut sig så jättemycket sådär. Om ni tittar nu på mitt ansikte. Jag vet inte om jag gör så här kanske. Alltså det ser inte så dåligt ut. Vi fortsätter kvickt. Jag tyckte inte helt illa om den om jag ska vara ärlig. Inte för 10 spänn. Nästa grej som jag har är en concealer. Och det här är alltså en ganska klar. Nu ska vi se här. Jag får fan ingen fokus. Det här ser ut precis som Fit Me Concealer från Maybelline. Och vi får väl se helt enkelt hur den är. Det fanns bara en färg. Den ser ju alldeles för mörk ut. Men vi testar. Ja, den är mörkare i min foundation, men det gör ingenting. Förutom färgen så påminner de ganska mycket om Fit Me faktiskt. Men jag lägger på lite och så kör vi. Jag tar min svamp sen. Åh, den här bränner under ögonen. Jag tror inte det är bra. Alltså, förutom färgen är det talat alltså. This is not half bad alltså. Förutom att jag nu är mörkare under ögonen än vad jag var innan, så måste jag säga att för 10 kronor, mycket bra. I am impressed. Nästa grej som jag tänkte att vi skulle använda, det är ett cream blush. Och det här är deras blush stick i ingen färg. Det fanns en färg. Ska vi se här. Min hund tycker inte om att jag sitter här. Foundation har ju oxiderat också som ett jävla mofo. Färgen ser fin ut här i alla fall. Jag tar lite på min... Den var väldigt rosa. Ja, den. Jag föredrar ju mer typ orange blush. Men återigen. 10 spänn, den här var fan fin. Om du tittar skillnaden nu. Jag tycker den är fin. Jag tycker att den var söt också. Men gud vad bra det går hörni. Stor skillnad mot förra gången. Alltså den här var också. Alltså lätt liksom arbetad och ändå välpigmenterad och jättefin. Och sen har jag även ett... en glow stick i samma. Och det är liksom en vit highlight typ. Jag vet inte riktigt vad jag ska sätta på den med liksom. Jag tar en borste här. Aha. Min hund vill så gärna att vi ska gå ut. Så jag tror jag ska göra klart basen lite här. Och så tar vi en liten break i inspelningen medan mitt batteri laddar med. Den var ju också fin. What the fuck? Fast den är väldigt smulig, ser ni här? Jag har inte ens tryckt hårt. Utan... Oj då. Nu är det jättemycket produkt här. Alltså jag måste säga att det ger ett jättefint glow.
Alltså jag vet inte vilken utav produkterna det är som gör det, men det syns väldigt mycket på min hud. Alltså det är väldigt mycket struktur på min hud, och jag har inte så strukturerad hud. Men den var heller inte dålig, vad tycker ni? Alltså förutom att det är så fruktansvärt mörk färg på allting, jag är jätteimponerad. Herregud. En del av de här produkterna kan jag nog tänka mig att använda igen faktiskt. Jag tar bara lite snabbt puder i, alltså, i utsidan utav mitt ansikte, för jag ska bronsa där. Supersnabbt bara. Och så lägger jag inte då där, där alla de här grejerna ligger. Som highlighten och så. Men eftersom nästa produkt är dessa, det här är alltså Bronzing Pearls, är puder. Jag gör ett försök med hunden på bordet istället. Nästa produkt är som sagt Bronzing Pearls och Oida. This is a mess. Det är alltså så här. Och här ser jävligt, jag tror jag har lite locket bara. Oida. Åh nej. Nu börjar det. Nu börjar budgetsminket alltså synas. Det här är ju typiskt dåligt. Billiga bronzers alltså. Det är typ på riktigt det jag kan säga, att jag gillar mycket fler, vad ska man säga, high end än billiga så. Alltså de är så pigmenterade. Kolla nu, jag gör så här. Och liksom hela borstsidan är helt. Den är ju väldigt orange på mig alltså. Nu ser jag hella smutsig ut alltså. Bronzen är det första som jag verkligen inte gillar överhuvudtaget. Den kommer åka i soporna. Jag ska testa den för skojs skull en gång när jag har mitt vanliga smink liksom, allting. Men om den inte funkar då, då åker den ut. Jag har inte så jättemycket saker kvar och batteriet blinkar fortfarande rött, men vi kör igång. Vi fortsätter tror jag. Jag har en ögonbrynspenna och det fanns i blond och brunett. Och den här brunetten såg i alla fall rätt mörk ut så här. Men vi får väl testa, den har en liten spoolig typ, så vi börjar väl med den. Nu är ju väl mina bryn, ja den ser rätt mörk. Ja, väldigt lätt att måla i. Eftersom jag bara fyller i lite för att jag har så definierade ögonbryn redan. Åh jävlar vad pigmenterad den är. Det är inte jättebra. Men alltså, I can make this work, ärligt talat. Sitter den här bara fast då, då skulle jag kunna tänka mig under den igen. Alltså det var ju direkt, den, det märks att den är väldigt mjuk. Den är inte lika vaxig som produkter som jag brukar använda. Men vissa människor gillar det kanske. Jag vet inte. Allt handlar väl om preferens egentligen. Jag har svårt att tro att den här kommer att sitta kvar hela dagen. Alltså jag har tagit ner hela udden nu. Den här skulle ju gå åt skitfort. Jag måste ha någon typ av riktig spoolie. Här har jag en engångs. Kolla vilken liksom publik jag har. Han är lite sur på mamma. Han är sur på mig, hunden. Men snart kommer huset hem, då blir han gladare. Jaha. Alltså jag har sett värre ut med dyrare smink, säger jag bara. Jag har två grejer kvar. Och det ena är en eyeliner. Åh nej. Åh, vad trött det blir. Den här var uppskruvad. Alltså den här har någon öppnat i butiken. Då vet inte jag om jag vill använda den. Jag är så himla kinky. Vet ni vad, jag tror inte att jag kommer göra det. Men jag kan säga så här. Kolla vad tjock den här är. Ser ni? Kolla nu. Ja, kanske. Det är en fälttipp. Så det skulle nog funka. De två sista grejerna jag har. För jag glömde att jag har en slutprodukt sen. En är en läpppenna. Jag har använt förra gången så sparade jag även. Jag tror att det var läppprodukten och eyelinerpennan som jag har använt en del efter det. Och liquid lipsticket som jag köpte det har jag använt ganska mycket. Men vi testar den här pennan, det här är nude liksom. Den är väldigt nude.
Det här påminner om min favorit från Nyx. Mm, den är så kladdig. Den är ju hellre nu på mig. Och för att jag ska klara det här, jag får nog ta ett. Jag tar bara något lite annat på läpparna, bara så här. Annars kan jag alltså ta på den en minut till. Mm. Ja, och då var vi nästan klara. Då är det en grej kvar och det är deras setting spray. Och alla vet att jag älskar det. Självklart tog batteriet precis slut när jag nästan är klar. Det sista jag har är en setting spray. Och jag älskar ju som sagt setting sprays. I den här så är det en hel del bra grejer som ska i en setting spray. Som vatten och glycerin. Men det finns också en hel del andra saker som parfym och alkohol. Som inte är jättebra. Men jag tänker att vi testar den och jag älskar som sagt setting sprays. Så att vi kör igång. Luktar som gammal tant luktar det. Smakar inte så gott heller. Men ja, nu ska vi se, kan jag ha någonting att vifta med. Fast den kändes ganska svalkande så på huden, men jag har svårt att se mig själv använda en setting spray som luktar så här. Oh, ett öra här. Så min spontana grej är, wow, kommer antagligen inte använda bronsen igen. Kommer absolut använda i alla fall blush-sticket, antagligen highlighten också. Alltså, foundationen är absolut inte dålig för en tia, det tycker inte jag. Men jag har ju så mycket bättre foundation, så den kommer jag nog inte använda igen. Concealern kommer jag nog faktiskt använda igen, den kommer jag nog testa ut lite mer. Brynprodukten, alltså jag är ingen fan av vanliga såna här pencilpennor. Åh gud vad det svider nu. Ja, hela mitt ansikte sticker liksom. Den här var nog inte så jävla bra. Rekommenderar inte setting sprayen alltså. Gör en egen. Köp glycerin eller glycerol från apoteket. Och sen blandar du det med destillerat vatten. Och då har du i alla fall en minst lika bra som den här, det kan jag lova. Mm. Svampen är jag ändå imponerad över. Den är ändå mjuk. Inte lika mjuk som min beauty blender såklart. Men den är mjuk och jag ska testa ut den lite till. Så det var väl egentligen det. Tack så jättemycket för att ni tittade. Gillar ni sådana här typer av videor, säg andra märken som jag kan testa här nedanför. Säg vad ni vill se, så syns vi igen i min nästa video. Ha det så jättebra, hejdå!